Polisens högsta prioritet är er säkerhet och därför har det blivit bestämt att alla ska ha munskydd ombord som ska täcka näsan och munnen. Naturligtvis inte när ni ska äta eller dricka, men av hänsyn till medpassagerare sätt på munskydd så fort ni är färdig med måltiden. En toalett bak och en toalett fram är öppna. Vi bjuder på frukost om ni reser i SAS Plus. Med kaffe, te såklart. Och om ni reser i SAS Go har ni möjlighet att köpa något att äta och dricka. Vi bjuder såklart på kaffe och te. Luta er tillbaka, njut den korta flygresan. Good morning ladies and gentlemen. Welcome aboard on this short flight that will take us to beautiful Trondheim. SAS highest priority is your safety and therefore it's decided that everyone should wear a face mask covering your nose and mouth. Two toilets are open, one in the front and one in the half part of this aircraft. If you're traveling in SAS class, we will serve you breakfast with coffee and tea, and if you're seated in SAS Go, you have the opportunity to buy something to eat or drink. Coffee and tea is complimentary. We hope that you're comfortably seated. We wish you a pleasant flight.